Jag har en väldigt gammal färgburk här med tvåkomponents billack. Jag tänkte öppna den och se hur den ser ut. Färgkoden är 623 Mercedes-Benz Hell Elfenbein. Och det är ju den här ljus elfenben färgen som, ja, typ den här taxifärgen som har varit ganska vanlig länge. Men 623, det färgnumret eller den färgkoden bytte de till någon gång kring 1973. Någonstans där. För tidigare, den här bilen som är i den här ljus elfenben som är från 1968. Den har färgkod 670. Så de gjorde en ändring där. Jag vet inte hur mycket kulören skiljer, men jag tänker om den här funkar så kan man använda den som ja, man kan använda den som lite grund eller där det inte är så viktigt att kulören stämmer 100% inne på golvet till exempel eller något sånt. Vi får se. Den har stått sedan, ja, den är 20 år gammal ungefär, men aldrig öppnad. Tror jag inte i alla fall. Har lagrats lite olika, bra och sämre. Jag tror inte den har frusit någon gång, men vem vet. Ah, öppnar och kollar bara. Man ser att det har rostat lite runt här. Kolla, den ser ju jättefin ut. Lite seg i botten. Den luktar fint också. Skulle ha en... Den är lite för vek, den här pinnen. Egentligen. Men jag känner att det går ganska lätt att lösa upp den här, ja, tjockare massan som är i botten. Ja, den är riktigt fin nu. Ja, det där ser ju jättefint ut. Lite väl ljus där kanske. Alltså, 20 år tror jag inte räcker när jag tänker på det. Jag tror den är mer bortåt 25 år gammal faktiskt, den där burken. Från en... Antingen till ett... W123-projekt eller en 115, 114, nej, en 115. Mellan 20 och 25 år, mer åt 25-hållet skulle jag säga. Jag ska se om jag hittar någon härdare också, det kunde vara spännande. Testar vi lite. Den är nog inget att ha. Här har vi ju... Nu kommer man ju testa lite.
vet inte om den här funkar. Jag vet inte ens om jag kan öppna den. Nej. Den är förbrukad. Vi tar lite ny istället. Och nu kommer jag bara hälla lite här på känn. Ytterst lite, nästan onödigt mycket kanske. Hörrni. Ni ser kanske något. Ni kanske redan har sett något som jag inte har sett, men som jag nu upptäckte här. Lite korkat att spekulera om hur gammalt det är när datumet står här på. 1999-07-09. Ja, det ser man. Även om jag inte såg det så hade jag faktiskt rätt gällande tiden där. Den är ju då drygt 23 år gammal. Och så en liten skvätt här där bara. Så. Jag tycker den ser jättefin ut den här. Okej, vi måste ju provmåla också. Jag tänkte att det kan vara lämpligt att ta insidan av en dörr här. Som ändå har samma färg. Eller i princip samma färg. Det är ju för att se hur det kommer gå med den, om den härdar och sånt. Det kommer ni säkert göra. Ser ju jättefint ut. Och ja, jag torkade av. Jag har inte slipat någonting på ytan där på dörren, men jag torkade av med förtunning innan. Nu låter vi det här då, så ser vi hur det blir. Nu har det härdat. Vi får se hur det här blev. Det har runnit lite här. Men det gör inget. Men det känns bra. Nu är det här penslat, men jag menar, det är en fin yta. Kulören är ju omöjlig att säga hur den är jämfört med originalet här. Den här 670 jämfört med 623 då, färgkoder. Här är ju inte riktigt lackat, det är ju för tunt här och det är blekt och allt möjligt. Så det går liksom inte att jämföra, men den här fungerar i alla fall, tycker jag. Så får vara rädd om den här burken.
Den är drygt 23 år och 4 månader gammal, den här färgen. Och fullt användbar. Kul. Så vi kan alltså konstatera att 23 år gammal färg funkar alldeles utmärkt. Kul med färg från 1900-talet, från det 20:e århundradet, och men från det allra sista året, till och med inne på det sista halvåret av 1900-talet, får man ju säga, av det 20:e århundradet. Passar ju fint här när vi håller på med bilar från 20:e århundradet, här på 20:e århundradets räv.